Det var Röldags igen då på Kurbergs YouTube-kanal. Ölkanalen för ölnördar. Vi har någonting från Helsingborg. Inte är det Brewski. Vilka är det då om det inte är Brewski? Det är Friends. Friends Company. Ett jävligt bra bryggeri om man gillar lite sötare, lite danky, lite stickiga nejpor. Och det här är inget undantag. Det här är en Talus Dream DDH nejpa, så det är double dried hop nejpa, dubbelt torrhumlad nejpa. Och det är New England IPA som innehåller kryohumle av citra, och så har vi även talushumle som är en dotterhumle till Sabro, om inte jag missminner mig fel. Eller? Nu vart jag osäker, men skitsamma. Nu ska vi dricka den i alla fall. Kostar 26,90. Jättebra pris. De här brukar vara dyrare. De kostar ibland 29,90. Eller jag menar 39,90. Så 26,90, det är skitbra pris. Kommer in på 6%. Och så står det så här: roll and flip cannot mix well before use. Eller roll and flip can to mix well before use. Det står här bak att du ska rulla och roll and flip, alltså man ska göra såna här grejer med den och rulla den på bordet. Men nu är det så här att jag skakade den för typ en 20 minuter sedan. Så let's go. Tänk på det, de här man så skakar dem, skaka burkjäveln, så får du en riktigt bra bira. Kolla hur ljus och fin den är, sjukt. Jävligt ljus och fin. Jävligt nice, bra skumkrona. Ja, lite fusk. Det var det lite fusk. Det blir väl så ibland. Ingen sediment. Men jätteljus, gul, fin, vit, pilsnig, super hazy. Den ser super torrumlad ut också. Fyra feta fingrar, tjock, fet, fin skumkrona. Och jag gillar det. Nu har jag fuskat, nu har jag smakat. Så skitsamma. Ser fin ut, små bubblor indikerar för mig kvalitet. Jag gillar små bubblor. Det är alltid jag föredrar små bubblor, inte stora bubblor, små bubblor. Det ska vara smått, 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 smått. Ju bättre, ju mindre, ju bättre. Ta och doftar. Lite fruktigt, lite ananas, lite mango som vanligt. Lite citronskal. Talushumle är duktiga på att ta fram citronskalen. Lite örtigt. Lite sunkigt. Men jävligt torrhumlad. Doftar dunder. Ser dunder ut. Kostar dunder. Kan inte bli fel det här. Talus Dream DDH Napa. Double Dried Hopped Napa. Kan inte bli bättre. Vi kör. Skål. Mm. Jävligt annorlunda. Jävligt trevlig. Det här är Talus. Väldigt väl torrhumlad. Lite gräsig. Bra bäska. Citronskalsbäska. Lite tallbarsbäska även där. Medelfyllig kropp, bra mouthfeel, ganska mycket kolsyra. Ganska mycket kolsyra, så det blir ganska läskande. Det kan bli lite skummigt, men det är helt okej. Det är bara att göra lite så här. Så försvinner mycket av kolsyran, så den lugnar ner sig ytterligare. Skumkronan kunde ha varit lite tjockare, lite mer fylligare. Men det är helt okej. Ni ser skumkronan är där. Den sätter sig inte riktigt på glaset så som jag vill. Men den är helt okej. Den smakar jävligt bra. Bra bäska på den här jäveln. Det är tallbar, tallgrankottar. Eller grankottar. Citronskal. Vi har mycket ananas här. Jävligt fräsch ananas, färsk ananas, mogen ananas. Men även så har vi
Lite passionsfrukt. Man känner att den är väldigt aromatisk. Alltså den har fått väldigt mycket torrhumling. Det här är riktigt trevlig. Den är riktigt trevlig. Men det behövs lite mer kropp på den här. Jag vill ha lite mer kropp på den här. Men för 26,90 så är den här jävligt bra måste jag säga. Ja, man känner att den är en grön humle. Det känns humligt som fan. Men kom ihåg, skaka burkjäveln och häll i alltihopa. För att annars kommer inte det bli rätt. Om du öppnar den och bara häller, det kommer inte bli bra. Den kommer bli vattnig, den kommer bli så här fattig, den kommer bli dålig. Det är inte det man vill ha, man vill ha bra grejer. Och för att det ska bli bra grejer, man måste skaka skiten. Men vi har bra med frukt här. Och vi har bra med grön humle. Och den är nästan lite dank. Den har lite sötma, men den är nästan lite dank. Jag hade velat ha mer dankness. Lite mer stickighet. Men för övrigt är den här jävligt bra öl. Bra öl. Det tycker jag. Jävligt bra öl. Annorlunda. Trevligt. Gott. Lite diskmedel. Nej, jag skojar bara. Men den har en väldigt, som sagt, stark humleroll här. Den kommer fram nästan lite parfymerat. Nästan att det blir lite lite parfymering. Men jag tycker fortfarande att den här är väl godkänd, definitivt. Kunde ha fått bättre om den hade mer kropp, lite mer lite mer av allt som jag snackat om. Men vad ska den få i betyg? Jag tycker att den är i nejpa-kategorin en mycket, nej inte mycket väl godkänd, men en helt klart en starkt väl godkänd. Det är den. Jag tycker om den här blommiga smaken. Den har en blommig smak. Fläderig. Den är väldigt fläderig. Så är det. Fläder. Trevlig. Men jag vill ha mer kropp. Men som humlesensation och för att få i mig min dagliga humle för att jag ska må bra och vara snäll mot människor så behöver jag en bra humle. Jag kommer ge den en 3,5. Jag bara visar ett tomt glas. Så god var den. 3,5. Det är 3,5 utav 5. Det är ett välgodkänd i betyg. Så jag kan rekommendera den här. Den kostar inte så mycket. Talus Dream heter den. Gillar man Talushumle så kör på. Talus, om man tänker på. Den har faktiskt lite kokoskaraktär. Lite grann. Om den är dotter till Sabrohumle. Jag känner att den har en likhet med Sabro. Väldigt lik Sabro är den. Men med mera citronskal. Och sen innehåller den stora mängder pellet och kryohumle utav citra. Tror jag. Nej. Dubbeltorrhumla IPA som visar amerikanska talushumlens smak och arom. Med stora mängder pellet och kryohumle. Nej, det är bara pellet och kryo. Det är talus. Rakt av. Ja. Men som sagt, den är jävligt grön på tungan. Tänk på det. Lite parfymering är det faktiskt. Jag ger den ändå 3,5. Jag tyckte den var nice. För 26,90. 3,5 utav 5. Allt för mig. Tack för att du tittade. Ha det bra. Vi ses igen. Hej då!